Kanske har du mött uttrycket just in time. Det betyder i precis rätt tid. I mångt och mycket är det så svensk livsmedelsförsörjning sker idag. När maten precis håller på att ta slut på hyllan, då kommer det nytt. Sverige är i hög grad beroende av matimport från andra länder. Men vad händer om andra länder inte vill eller kan exportera mat till oss på grund av omvärldsfaktorer? Det är det här dagens program handlar om idag. Hur sårbara är vi? Och vad kan vi göra för att stärka vår egen beredskap? I ett tidigare avsnitt har vi pratat om att ha ett matförråd hemma. Men hur väl förberedda vi än är så kommer maten att ta slut i något skede ifall vi inte kan fylla på det. Vilket leder oss in till dagens avsnitt, nämligen bonden och Sveriges självförsörjning. Hur väl förberedda är vi egentligen och vad kan du och jag göra för att stödja den? Men innan vi beger oss ut på landsbygden ska vi låta ICA-handlaren Rickard Olin berätta om sina tankar kring kris och förberedelser. För mig är det oerhört viktigt att jobba med beredskap och vara förberedd. Så det är en så viktig del liksom av samhällets byggnad ute i, framförallt i landsbygd. Jag tror att vi har byggt upp en ganska sund beredskapstanke under många år. Dels så räddar jag naturligtvis mitt företag att jag kan fortsätta att verka här. Men för samhällets del är det egentligen ännu viktigare att vi kan upprätthålla servicen. Att vara förberedd är många gånger A och O. Men framförallt nu under pandemin så var ju det helt avgörande. Därför vi fick ställa om ganska snabbt. Till exempel ordna hemleverans till riskgrupper tillsammans med kommun och hemtjänst. På otroligt kort varsel. Det hade inte gått om inte jag hade varit förberedd. Det går inte helt enkelt. Jag har definierat många hot under årens lopp och det är viktigt tror jag att ha gjort de här liksom, tankarna att gå igenom saker. Vi står ju inför ett antal hot hela tiden. Vi bygger till exempel teknik idag som gör att cyberhot är stora. Vi har alltid risken för strömavbrott, kan vi ha parallella system. Men det kan vara alla möjliga typer av hot som man måste tänka både stort och smått. Det är liksom det här det handlar om egentligen, att jobba med beredskap, att måla upp scenarierna men hitta smarta lösningar som kanske inte kostar allt för mycket pengar men ändå gör att du kan liksom ha ett parallellt system någonstans om någonting slocknar. Vi fick precis höra om vikten av en plan B om plan A inte fungerar. Vi mötte ett exempel från en butik, men det kan ju finnas andra sammanhang som du finns i, ett företag, organisation eller i ditt hem. Viktiga grundläggande saker som du verkligen behöver, vad gör du om du inte kommer åt dem? Det kan vara vatten ur kranen, elektricitet, viktiga mediciner eller att barnen inte vet hur de ska åka hem från skolan om tunnelbanan inte fungerar. Att tänka efter före är en stor hjälp när man bygger upp sin krisberedskap för saker som kan hända. Vi ska nu få träffa Magnus Oscarsson. Han är riksdagsledamot med ett särskilt intresse för frågor om svensk livsmedelsförsörjning. Han ska berätta både om hur det är ställt med det i Sverige och vad vi kan göra för att bättra på den svåra situation som Sverige finns i. Vikten av att vi alla tillsammans utvecklar en plan B. Oerhört allvarligt läge. Vi vet ju, och det här är ju historiskt sett, så har vi ju alltså en självförsörjning på livsmedel, eller livsmedelsberedskap på under 50%. Alltså varannan tugga inte från Sverige. Vi är ju helt beroende av att vi har import på mycket av maten. Och det här är någonting som är oerhört alarmerande. Det som är allvarligt är att det varit så lång tid så här. Jag vet ju mig själv när jag kom till riksdagen då 2014, hade min första tal där, och pratade om det här. Och då vet jag att det var en annat parti som sa till mig: Magnus, prata inte om vår livsmedelsberedskap. Det ordnar sig, Magnus. Det fixar EU. Det var det svaret jag fick då. Men nu förstår ju de flesta i riksdagen att så är det inte. Så enkelt är det inte. Vi måste själva ha en produktion värt namnet. Vi hade en beredskapsövning i riksdagen. Och det var i mars 2020. Och där ställde jag en fråga då till vår ÖB och till dåvarande
generaldirektör för MSB, Daniel Eliasson. För att vi är ju självförsörjande på morötter, vetemjöl och socker. Och då ställde jag frågan till dem, hur jobbar era myndighet med frågan? Och då sa Daniel Eliasson då, som fick förvisso sparken sen, men för då var han i alla fall generaldirektör, han sa att det är en fråga vi inte jobbar överhuvudtaget med. Och det här var 2020. Samtidigt har vi jobbat med livsmedelsstrategi som vi antog juni 2017. Så det här är någonting som de har inte brytt sig. Även fast vi antagit, och det här är typiskt på något sätt när det är så politiken tycker jag är som sämst. När man tar saker, antar saker och så jobbar man inte med det överhuvudtaget. Det är samma sak så under för några år sedan då, så fick dåvarande inrikesministern Anders Ygeman frågan på Folk och Försvar. Vad skulle hända ifall det skulle bli, om det skulle bli krig eller krigssituation? Då säger han att då får vi vända oss till våra grannländer. Alltså det är vår beredskap, det duger ju inte. Självklart inte. Här måste naturligtvis Sverige vara på en helt annan på tå och ha en livsmedelsberedskap och en livsmedelsproduktion värt namnet. Alltså vi ska ha mer djur i våra svenska beten. Vi ska ha mera köttproduktion, mera mjölkproduktion, mera spannmålsproduktion, allt vad vi kan prata om. För vi behöver mera av den delen i vårt land. Vi kan inte förlita oss mot andra länder ska hjälpa oss. Det duger inte. Och då ska vi också veta att i Sverige är vi helt unika. Vi har alltså lagt ut allting, när ni tittar på alla så spannmålstorn, så har inte staten ett enda, äger inte millimeter av det tornet, utan allt ägs privat. I Finland exempelvis är det helt annorlunda. Där är det riksintresse. För man vet att, förstår ju det, att det måste vi ha själva. I Sverige har vi ingenting sånt. Vi har inte behövt tänka så överhuvudtaget. Så det är väldigt skillnad. Och det kan man väl säga, jämfört med Finland så är ju Sverige, alltså vi är ju oerhört långt efter. Och därför så vet jag att svenska regeringen har ju varit över till Finland och tittat, hur gör de här? Hur har man då agerat för att tänka, hur man tänker där? Jag själv var där för en år sedan och fick en helt fantastisk, tycker jag, inblick i hur man i Finland förstår detta, att faktiskt kunna skydda sig. Och tänka till. Det är ju så här, i Finland så har man ju då tagit att ett halvår ska man klara sig utan att behöva ta in ett endaste vetekorn från annat land. De har ändrat det till 8,5 månad. Man har ökat den här tidsspannet. I Sverige är det ju kanske bara 10 dagar. Sen är det slut. Sverige är alltså mycket sårbart när det gäller livsmedelsförsörjningen till befolkningen vid en allvarlig samhällsstörning. Om mattransporterna inte fungerar kan det, i kombination med Sveriges låga självförsörjningsgrad, leda till brist på mat i våra svenska hem. Därför är det viktigt för var och en av oss att förbereda oss så gott vi kan, med exempelvis ett mat- och vattenförråd och en krislåda som vi har talat om i tidigare program. Vi ska nu titta på vad vi behöver i vår krislåda för vår hygien och för första hjälpen. I min krislåda hemma, så för hygienens skull, så har jag en rulle med sopsäckar för att kunna använda som toalett och att kunna också kanske tejpa upp ibland över fönster för att skapa bättre värme eller för att isolera. Våtservetter så jag kan hålla händerna och kroppen ren, och liksom handsprit. Likaså så har jag en schampo- och tvålflaska. Toalettpapper. Tryckförband och ett första hjälpen-kit med plåster och att kunna sköta om små sår. Och till det så har jag även silvertejp som går att använda till mycket och är inte alltid lätt att veta i förväg vad det är. Men kan vara en stor hjälp. Och jag har också en skräppåse för att kunna lägga undan sådant som jag behöver få bort. Eva och William Löv har varit bönder sedan 1990-talet. På gården, strax söder om Örebro, har de både spannmåls- och mjölkproduktion.
För att kunna driva ett jordbruk krävs en rad olika saker som man kanske inte alltid tänker på. Kan inte ni berätta, vad är det ett vanligt jordbruk eller det ni har haft behöver för att kunna fungera dagligdags? För det första så behöver vi elenergi. Då vi har en robot som mjölkar våra kor. Och sen så när mjölken har kommit ur korna så måste vi ju kyla mjölken för att den ska vara hållbar. Och tankbilen som kommer att hämta, den kommer ju varannan dag. Så då måste den vara under 4 grader för att det ska fungera sen i mejeriets produktion av smör, ost och mjölk och så vidare. Så för att man ska kunna köpa sin ost i affären eller få sin crème fraîche eller sin mjölk, det är en hel del saker som behöver fungera. Ja, och framförallt så har vi har ju både tillförsel till gården för förnödenheter. Vi behöver ha foder, vi behöver ha diesel, vi behöver ha insatsvaror som gödsel och sprutmedel och sånt. Men sen är det ju transporterna bort ifrån gården också. Som William sa just det, att varannan dag måste mjölken bort för vi har inte utrymme att förvara mjölken längre. Och som ett livsmedel så ska den inte vara äldre innan den kommer till mejerit. Det. Sen är det likadant också att när vi har skördat så behöver vi också spannmålen härifrån också. Så att det är ju mycket transporter som behöver fungera för att hela systemet ska fungera. Så det är ju mycket människor inblandade som inte direkt jobbar på gården, om vi säger så. Jordbruk är alltså en komplex verksamhet i en livsmedelskedja som bland annat kräver energi och fungerande transporter. Mjölkbonden Henrik Källner på Torsjö sätteri i Eksjö berättar vad som konkret skulle hända på hans gård vid en krissituation. Det produceras ungefär 7600 ton mjölk från svenska gårdar varje dygn i det här landet. På våran gård där vi står idag så producerar vi ungefär 18 ton mjölk per dygn. Och vad skulle då hända vid en störning i samhället, att någonting inte skulle fungera? Ja, vi skulle inte få saker i tid och sådant. Det som vi är beroende av ute på gårdarna är ju säkerheten och tillgången på el. Men det är någonting som vi kan producera med våra generatorer själva på gårdarna. Men då är vi ju helt beroende av diesel och tillgången på den. Och tyvärr så har vi inga stora lager med diesel på våra gårdar idag. Utan det är väldigt känsligt. Sen så kommer vi till transporter. Vi är helt beroende av att transporterna och all logistik fungerar. För när vi mjölkar kon så inom cirka 3 dygn så ska mjölken stå på hyllan till konsumenten. Och det rullar transporter här dygnet runt alla dagar i veckan med mjölk och sen även foder och förnödenheter till djuren som vi heller inte har så stora lager utav, utan att det flyter på över hela dygnet. När man kommer till mjölkproduktion och köttproduktion och mjölkproduktionen i synnerhet så har vi inte möjlighet att stanna och pausa den här produktionen i 2 veckor för att sen ta upp den och börja producera igen. Det har en startsträcka på ungefär 5 år innan en sån här produktion som vi står i nu börjar fungera hjälpligt och någorlunda bra. Sen är det ytterligare 5 år för att trimma den och få den att producera på topp. Och det här ska man ha en väldig respekt för. När vi handlar är vi vana att betala med ett kreditkort eller med en mobiltelefon. Men de här båda betalmöjligheterna bygger på att internetuppkopplingen fungerar. Gör den inte det så går det inte att betala. Därför är veckans tips papperspengar. Det är viktigt att vi har papperspengar tillgängliga hemma. Och då brukar vi räkna med ungefär 2000 kronor per vuxen individ i ett hushåll. Och då vill du få ner de här valörerna till så små valörer som möjligt. Så du kanske får ta ut 100 eller 200 lappar ur bankomaten och sedan försöka växla dem över tid på en matbutik eller så. Så du får ner dem till 20 lappar så du kan lättare betala. Mjölkbonden Henrik Källner berättade om behovet av el, diesel och transporter för att jordbruket ska fungera. Vad har då bönderna Eva och William Löv för tips att ge när det gäller vår personliga livsmedelsförsörjning i en krissituation?
Jag kan tänka så här att vill man ha mat även när det blir kris så måste man se till att man har matförsörjning nära sig. Så att om man tänker då till Sverige så är det ju väldigt bra att man gynnar svenska produkter som produceras redan idag. För att de är ju större chans att du kommer att nå även vid en kris. Allting som importeras kommer ju bli problem med. Men även då har man en trädgård, även om man bor i stan eller man kanske har kolonilotter, precis. Så kan man odla sin egen potatis, sina egna morötter. De går ju rätt bra att lagra. Och sen kan man ju odla så att man blir mer självförsörjande. Lite till mans. Ett gammalt resonemang som jag har haft i 15-20 år är att maten ska ta längre bort än när man kan cykla efter den. För då är man ju oberoende av diesel till bilen för att åka och hämta den till affären eller vad det nu är. Kan man cykla efter den så då är den ju närma verkligen. 10 kilometer kan jag tänka mig och 15 med. Om man är riktigt hungrig så att säga. Vad kan vi nu göra då? För det första, börja ta fram en plan B om det vanliga sättet som vi förväntar oss få mat inte fungerar. Men sen finns det några saker till vi kan tänka på. Vi kan tänka på att handla svensk mat för då stärker vi den inhemska livsmedelsproduktionen. Vi kan också börja odla i blomkrukor, blomlådor eller i ett trädgårdsland. Små saker gör skillnad. Och för det tredje, kom ihåg att möta krisen tillsammans. Det finns saker och förmågor som du har, som någon annan behöver och vice versa. Så se till att hålla kontakten med dem i din trappuppgång och de som bor på din gata. I det här programmet har du fått tips på vad var och en av oss kan göra för att öka vår egen och Sveriges självförsörjningsgrad. Vi kan börja köpa mat som är producerad i Sverige och som är närproducerad. Vi kan börja odla på balkongen eller kanske skaffa en kolonilott. Vi kan också börja att ta hand om våra fruktträd och kanske låta delar av gräsmattan bli ett grönsaksland. Att veta hur man plockar svamp och bär gör också skillnad. Tänk på att olika typer av fiskeredskap, som fiskenät och fiskespön, också kan bli viktiga hjälpmedel för att skaffa mat. Det viktiga är att redan nu ta konkreta steg för att förbereda för livsmedelsförsörjningen i en kristid. Och kom ihåg, små steg över tid gör en stor skillnad. I nästa och avslutande avsnitt ska vi se oss omkring lite mer och fundera på hur vi kan hjälpa andra runt omkring oss.